öjligt spänt serie och nu håller folk samman till att jag blir så påhängt till Esmar, men så är det faktiskt lätt. Alltså det blir mer gift. Det är faktiskt för ena för till att höra Esmar säga ja. Det är så där på något vis. Det som är fast för det här var faktiskt rund. Jag kommer hit in i spel. Det är alltid väldigt stört för nöjd för mig. Annars vill jag säga att det är vi väldigt så vi är i ett bröllop som är gynnt fram om mannen. Det är bröllop Figaro. Men från nu jag tar sövan och turnaround. Och nu för mig inte långt att ta om bröllop Figaro men om bröllop Esmar. Så stört blir det. Vad fast det där gott för själv. Hej, jag får en gott för själv. Det var alltså jag visste att du ville vara konung. Det är inte. Vad ska det nu ta att ska giftas då? Det var så nu som mamma går ut lära sig att se mer när kan kamouflera då. Alltså se mer bättre. Men jag ska nog för ganska. Så ser man finner alltid bankra så ut som man kommer rast till ska stäja. Allvara. Så jag har men alltid gjort det här man ska dyfta så det som alltid om det och till att gå så finner det på server och fortälja för kunder så du är ju inte helt runt nu. Okej, ja. Och det är mängder i såna om det. Okej. Alltså en av bästa servern om det är hur det kanske samma som Jonas fortalte. Jonas och Bibeln. Han är ju ute och fast White ska runt nu tror jag det. Så kommer han åter till kunder och så kan han vara han säger om skilta vem men jag blev äten någon kväll. Och så tar väl Jackson och så kan man vara också konstnär ut i branschen. Det finns en shampoo som görs Det där. här kan bara finska shampoo. Ja, och det täcker allt. Det är det. Så det är så läckert. Ja, det är det. Det följs akkurat som följs lattar jag gänga vi. Hade nek lattar faktiskt. Det gör kronor. Tankar vi ekologiskt men det rycker ju på allt som. Det är gott. Ja. Originalfigur av Sarah Kay. Fitt. Detta blått. Detta var fint. Det är gott. Det var vilken sån. Det är vaska för. Jag tror att retörer är borta. Det är inte löja att det är borta. Vart går det? Det kan antallet höjer. Det är så som det är. Och tatt man äter det blomma. Och det äter så skjut bort till antallet höjer. Och så är det så borta som det är. Det är kanske det penare, kanske det sexåtar, men klokar. Inte här lätt att ändra efter ytterligare. Det är samma åt. Jag väljer att inte diskutera det här Så kan det vara roligt. Det är Anna X-Factor. Hon är i CHR. Och det är X-Factor är borta. Skojt program som man gör som är författat som vi hittills. Gärna detta där. Men Solfjok. Solfjok. Han är överallt ute. Han attlar faktiskt kvar Anne Holm där ute. Ja. Och Remé han är faktiskt oj med där. Ja, men det men ta dig dem med alltid på Anne och men människor så det kommer skarpt in där så blir det Solfjok som centralt.